Let's do this. Är det en GoPro eller? Är det det? Vad händer här då? Sure. Så nu ska vi gå, nu ska vi gå förstöra. Är det sån FaceTime? Nej. Åh, så börjar han. Är den på? Ja, jag tror det. Fan vad bra. Är det dåligt eller dåligt? Jag filmar på sig själv nu. Ja, ja. Nu filmar du på dig själv. Nej! Ja, men han är där! Brorsan, kan du fixa en silvertur till mig too? This is fake. I want your. Please. It's fake. Yeah? Can I take one of yours? Thank you. För mig. Nej, jag såg det där för. Det var meningen. Var det meningen? Du kände på det att jag kom. Ja, jag kände att du var på väg för att gonna see the sunlight. We're gonna see the sunlight. Fel. Jag har med mig material. Hej.
Nu är dynamit, jag vill tändas du bit. Alla gärder spelar fint. Men baby du är helt genuin. Gör vad du vill. Wina den lite till. Du kan väva runt din drink. Facka upp någon smink. Du kan visa den till mig. Helt obligerad. Vi kan göra vad vi vill. Wow, wow, yeah. Kolla hur du rör på bena. Ser ut som du motionera. Gå noga den här, gå noga den där. Dansa sig som Macarena. Och vi passar som Bante. Du tar fan fotografi till en högre nivå alltså. Det dokumenteras allt kan jag säga. Och inte ens hålla en kamera längre. Jag sätter fast på mig själv bara. Ingen katt, du är panter. Vi behöver ingen manual. För det vi gör är spontant. Spana in hur du skapar kaos. Aldrig förutsägbar. Vi tar dig med i tidsmaskinen. Åka till Kamasutra tiden. Vi kunde dunda i ruinen. Baby bjud på din feeling. Gör vad du vill. Wina den lite till. Du kan veva runt din drink. Facka upp någon smink. Du kan visa den till mig. Helt obligerad. Vi kan göra vad vi vill. Wow, wow, yeah. Var inte. Inte tänka för mig spontanitet. Det är det som är nyckeln. Var inte pretty, yeah, yeah. Spontanitet. Gör först och tänk sen. Spontanitet. Det är hemligheten. Så gör vad du vill. Wina den lite till. Du kan veva runt din drink. Facka upp någon smink. Du kan visa den till mig. Helt obligerad. Det är min fotografarm. Sutra tiden. Vi kunde dunda i ruinen. Baby bjud på din feeling. Ja, vad du... Så vi säger som oss. Och den är klar. Det bajsar det. Ja, det är Det är det som är nyckeln. Var inte pretty, yeah.
Tja!